Nu sitter jag här och dricker lite kaffe med mina vänner och så spelar vi in det här budskapet om Jesu död och blodets kraft. Och jag vill att vi ska börja med Romarbrevet 3:25 då. Om ni vill kan ni ju hämta era biblar, eller om ni inte vill det så kan ni ju lyssna ändå. Där står det i alla fall så här då. Honom, det vill säga Jesus, har Gud genom hans blod ställt fram som en nådastol att tas emot i hjärtat genom tron. Så ville han visa sin rättfärdighet, eftersom han hade lämnat ostraffade de synder som förut hade blivit begångna under tider för Guds tålamod. Förstår varje Gud var på allt som hände, men han gjorde inget åt det. Det är ju väldigt konstigt då. Men i en tid som nu är så ville han visa sin rättfärdighet. Rättfärdighet betyder ju när det gäller Gud att han är tvungen att göra det han har sagt. Betyder det då. Och lovat. Att han själv är rättfärdig. Och att han förklarar den rättfärdig som tror på Jesus. Han har lovat det också. Och här står det ett grekiskt ord då. Där det står ställt fram. Det är ordet protitemai. Och det betyder ju något så konstigt då. Som en plats bestämd i förväg. Där han ska låta sig ses öppet. Det vill säga utan täckelse. När vi nu går till Abraham så fick han ju faktiskt se en sån plats. När han offrade sin son på ett berg. Och på det berget hade Gud berett ett offer istället för hans son. Och vi läser om Abraham i första Mosebok 22:13. När då Abraham lyfte upp sina ögon fick han se en vädur som hade fastnat, alltså så här, råkat fastna, med sina horn i ett snår. Abraham gick dit och tog väduren och offrade den till brännoffer i sin sons ställe. Och Abraham gav nu namnet på den här platsen Herren utser, eller berget där Gud låter sig ses. Det här är hämtat från 1917 års översättning. Så här ser vi att det finns en likhet då mellan den platsen som Paulus talar om som rättfärdighet och så en plats som Abraham fick se på ett berg. Det är tydligen samma sak då, eller hur? Då finns det ju hemligheter då i skriften då. Och det här vet vi ju skedde på ett berg som kallas för Moria berg. Eller Sions berg, kanske mer bekant. Det är alltså samma plats. Och det var där Gud byggde sitt hus. Det Abraham fick se var något som Gud från begynnelsen innan ens jorden fanns hade berett alla människor att se. Och det innebär ju att du och jag är Guds tempel på det här berget. Och vi har evangelium och vi ska sprida det här ljuset. Det påminner ju mig lite om Ordspråksboken och visheten på berget och det här va. Andra Korinthierbrevet 4:6 kan du läsa om det här ljuset till exempel. När nu Gud skulle uppenbara sig på den bestämda platsen, protitemai, för hela världen, är det ju intressant att veta att bakom förlåtet i templet fanns på den här tiden vare sig någon ark eller någon nådastol. För det hade ju babylonierna redan snott. Det fanns ingen. Så det Jesus gjorde på Golgata när han offrade sitt eget blod kallade nu Paulus för en nådastol för att hela världen skulle få se och tro. Är ni med? Vad var det nu för märkvärdigt med den här nådastolen då? Jo, vi vet i texterna att på den här nådastolen som är försoningsplatsen mellan människan och Gud så skulle blodet stänkas 7 gånger. Tredje Mosebok 16:14. Och på nådastolen skulle Herren uppenbara sig i molnet
ovanför nådastolen, tredje Mosebok 16:2. Alltså på blodets grund kommer uppenbarelsen. Förstår ni? Vad händer nu på Moriaberg eller Sion? Vad symboliserar molnet? Jo, vi vet att molnet symboliserar anden. I första Korintierbrevet 10 ser du att han går genom molnet och blir döpta. Och Jesus dör nu exakt på samma plats där Abraham skulle offra sin son. Den plats som Gud bestämt i förväg att uppenbara sig på. Alltså där vi tog upp i Romarbrevet 3:23. Berget heter platsen där Gud förser. Och berget heter Herren låter sig ses här, öppet. Och så har vi ju Jesus då. Vad händer när Jesus dör på Golgata på det här berget och utropar Jesus? Det är fullbordat. Johannes 19:30. Förlåten i templet rämnar uppifrån och ända ner. Markus 15:38. Vi vet att Jesus går upp med sitt eget blod på ett andligt berg. Hebreerbrevet 12:24. Sions berg, va? Jerusalem. Här finns ett blod som talar starkare än Abels blod. Och då vet vi att det är Jesus blod. Så det är en hemlig plats vi hamnar på, va? Och vi vet att det står att han tar in blodet i ett nytt allra heligaste. Hebreerbrevet 9:11-12. Och lammet skulle nu offras på tempelplatsen. På Moriaberg eller Sionsberg. Och nu skulle prästerna blåsa i shofar som var gjord av vädurshorn. Och när du läser judisk historia så ska du veta att shofaren är en symbol på samma vädur som Abraham offrade på samma plats som Gud låter sig ses. På Moriaberg eller på Sionsberg. Att judarna inte förstår det här med Jesu död är för mig en fullkomlig gåta. De har ju allting liksom. Men ändå inte förstår den andliga innebörden av vad Jesus gjorde. Jesus kom alltså för att befria mänskligheten från en andlig fiende. Inte någon vi kunde se. Även om hans verkningar är tydliga i synden och allt vad det för med sig. Så är det ju djävulen och hans mörka makter han kom för att befria oss ifrån egentligen då. Och judarna sa att de var Abrahams barn och hade inte varit slavar under någon. Så när Jesus verkligen sa att de var syndens slavar och djävulens barn så blev de vansinniga. Han predikar ju frihet för de fångna i Nasaret. Och där ville de ju förfölja honom och kasta ut honom. Kan du läsa om i Lukas 4:18. Man ville inte lyssna på sanningen. Och det står något häftigt om vi går till psalm 53 och vers 7. Då är det en bön, en profetisk bön från den helige ande. Som handlar om frälsningen på Sionsberg. Där Yeshua, Jesus, ska uppenbara sig, va? Platsen där han ska uppenbara sig. Och att det från Sion, eller Moria, kom frälsning, Yeshua, alltså Jesu namn, för Israel. När Gud gör slut på sitt folks fångenskap. Ja, det är ju det andliga fångenskapet, va? Då ska Jakob jubla och Israel glädja sig. Förstår ni? Det var ju en andlig fångenskap. Allt handlar om. Det är ju helt fantastiskt. Så då vill jag ta er med då till Lukas 2 kapitlet och läsa om Simeon. Simeon betyder ju den som hör. Eller den som förstår. På den tiden fanns i Jerusalem en man som hette Simeon. Han var rättfärdig och gudfruktig och väntade på Israels tröst, det vill säga Messias. Och den helige ande var över honom. Och av den helige ande hade han fått uppenbarelsen att han skulle inte få se döden för han hade fått sett Herrens morde. Alltså Yeshua Messias. Ledd av anden kom han ut till templet. Var var templet? Sion, Moriaberg
där Gud för evighet eller av evighet har berett en plats där han ska låta sig ses. Va? Och när föräldrarna bar in barnet Jesus, vad blir det för namn på hebreiska? Yeshua. Ja. För att göra med honom som det var sed enligt lagen tog man honom, Yeshua, frälsningen, i sina armar och prisade Gud och sade: Herre, nu låter du din tjänare sluta sina dagar i frid precis som du har lovat. Ty mina ögon har sett din frälsning, Yeshua, Jesus, som du har berett att skådas, kommer du ihåg? Skådas av alla folk, ett ljus som ska uppenbaras för hedningarna och en härlighet eller ett värde för ditt folk Israel, en skatt med andra ord. På en av Jerusalems bergstoppar, du kan läsa om att Jerusalem omringat av berg i psalm 125 och 2, låg alltså den platsen där Gud från evighet har bestämt att han ska uppenbara sig för människan. På Moriaberg eller Sionsberg, där templet byggdes av Salomon, andra krönikeboken 3 och 1. Vi vet av Lukas 9:31 att Jesus säger att han ska fullborda sitt verk i Jerusalem. Det får du se på berget när Mose och Elia uppenbarar sig och de pratar om och säger att han måste fullborda sitt verk i Jerusalem. Och nu ska det bli intressant att gå tillbaka igen till vad var det Paulus visste om då? Jo, han visste om att Gud hade ställt fram honom som en ark med nådastol att tas emot genom tron på den plats som Gud bestämt i förväg att uppenbara sig och visa sig öppet på, Romarbrevet 3:25. Alltså berget Sion eller Moria berg. Berget som Gud förser. Eller platsen där Gud låter se sig. På denna plats offrade man nu ett lamm varje morgon och varje kväll. Varje gång du offrade lammet så blåste prästerna ner på tempelberget på Sion i shofar. Vad var det nu? Jo, det symboliserar ju de hornen som väduren fastnade i på platsen som Gud skulle förse. Eller hur? Ja. Shofaren alltså enligt judarna en bild på väduren som dog istället för Abraham på Moriaberg. Förstår ni varför jag tycker det är så konstigt att de inte förstår vad som hände? Det finns tydliga arkeologiska bevis som kan peka ut den exakta platsen där man blåste i shofaren. Varje person i Jerusalem blev påmind om synden varje gång de hörde ljudet av shofaren eka. Du vet, det måste ju ha hörts över hela staden. Visst är det fantastiskt? Vilka förebilder. Samtidigt som ett lamm fördes fram för att slaktas, exakt samtidigt spikar man upp Guds offerlamm Jesus på korset. Det var alltså det första lammet. Exakt samtidigt spikar man upp Jesus. Kommer ni ihåg vad Jesus bad då? Fader, förlåt dem, ty du vet inte vad du gör. Lukas 12:34. Bara en kort distans därifrån dödar nu prästerna ett oskyldigt lamm. Och då ber Jesus alltså samtidigt att Gud ska förlåta Israel deras synder, eller folket deras synder. Senare samma kväll upprepas proceduren med lammet på altaret nere vid tempelplatsen. Då hänger samtidigt Guds offerlamm och är nära döden på ett kors. Om du nu studerar judisk tradition som jag har gjort till det här studiet i NIV Culture Background Study Bible, så säger traditionen att man prästerna citerade vid kvällsoffret psalm 31 och 6, vilket är följande: I din hand överlåter jag min ande.
Du har friköpt mig, Herre, du trofaste Gud. Eller du sanningens Gud, som det också kan betyda. Exakt samtidigt så ropar vår stora överste präst offerlamm på korset. Lukas 23:46. Och Jesus gav upp andan och ropade med hög röst. Det låter ju som en basun. Hög röst. Fader, i dina händer överlämnar jag min ande. Det är ju exakt samma ord som prästen och hela folket citerat. Och när han hade sagt detta gav han upp andan. Hon hoppade fram 5 sidor till, så vi ser upp och tillbaks där då. Och det är ju ganska, nu när vi förstår vem Jesus är, att han inte hade någon synd, så behövde han ju inte citera resten av salmen. För han behöver ju inte friköpa sig själv, så att säga. Han citerar inte resten av salmen. För det är ju uppenbart att han behöver ju inte friköpa sig själv. Nej, och därför är det ännu märkligare att han säger just, Fader, i dina händer överlåter jag min ande. Det stämmer så fantastiskt väl med denna offerlamm som inte någon synd hade gjort. Som skulle dö för att vi skulle köpas loss. När Jesus ropade ut detta som en shofar eller basun, så blåser man i shofaren så det hörs över hela Israel. Och det var denna bibelvers hela Jerusalem citerade. Men inte många förstod vad som egentligen skedde i detta ögonblick. I detta sanningens ögonblick, ska vi kalla det för då. Exakt samtidigt som detta sker, så hände ju något, och ni vet ju vad som hände, va? Ja. Förlåten i templet på Moriaberg eller Sion, platsen där Gud skulle uppenbara sig öppet, där det inte fanns någon nådastol, så helt plötsligt så rivs förlåten uppifrån och ända ner. Vad blir det för något? Jo, det blir ju en uppenbarelse, va? En avteckning av en täckelse. Och nu gäller det att kunna se med trons ögon, eller hur? Ja, för det fanns ju en nådastol där, fast ingen kunde se dem utan med trons öga. För han framställdes ju som en nådastol. Att ta sig emot genom tron, så den fanns ju där. Mm. Men han hade gått in i själva himlen. I det andliga, eller han fanns på berget. Det var alltså en bild på en uppenbarelse som hände. Att fadern uppenbara Jesus för trons öga. Det fanns ingen ark, det fanns ingen nådastol. När arken togs från på Samuels tid, vad kallar man då templet eller den händelsen? Jo, en pojke föds och man kallar den Ikabod. Utan härlighet från Gud. Exakt, och du kan läsa det här i första Samuelsboken 4:21-22. 40 år senare blev deras hus öde exakt som Jesus hade profeterat. Han var alltså arken, va? Han var härligheten från Gud. Det här innebär ju att arken och nådastolen är förebilder som inte längre kan tillbedjas på ett fysiskt berg eller en fysisk plats. Paulus sa ju att det Jesus gjort är ju som en nådastol som bara kan tas emot genom tron i ditt hjärta, Romarbrevet 3:25-26. Vad är tron? Hebreerbrevet 11. Det är överbevisningen om något som du inte kan se. Ja, men vi ser ju nådastol, vi som tror. Vi vet ju vem han är. Det är en person. Genom anden så blir ju vi nu templet med Jesus Kristus som nådastol och ark boende i ditt och mitt hjärta. Så att Kristus genom tron kan bo i vårt hjärta. Jag ska ta upp lite mer om vem han är. För han är ju både Gud och människa på en gång. Han är alltså både människoson och Guds son. Då fortsätter vi. Men vi tillber på ett heligt berg
ett andligt berg som kallas Sion eller Nya Jerusalem. Vi tillber i ett nytt tempel eller ett nytt tabernakel som inte tillhör den här skapelsen. Hebreerbrevet 10:19. Bröder, i kraft av Jesu blod kan vi frimodigt gå in i det allra heligaste. Nu börjar ni förstå. Vad ska vi göra i det allra heligaste? Jo, vi behöver nåd, va? Vi behöver falla ner inför nådens tron. Exakt. Hur ska vi få tag i den? Ja, det kan du bara se med trons ögon. På den nya och levande väg som man har öppnat för oss genom förlåten. Det var ju uppenbarelsen. Ja, just det. Det är ju när Gud uppenbarar sin son. Det handlar om. Eller hur? Det vill säga sitt kött. Ja. Men vänta nu. Pratar inte Jesus med fariséerna om att äta hans kött? Hur var det nu igen? Ja, vi får se lite senare här då. Bör vi förstå varandra då? I kraft av Jesu blod kan vi nu alltså gå in i ett nytt allra heligaste. Hans kött symboliserar ju människosonen. Bakom förlåten står ju arken och nådastolen som representerar både människosonen och Guds son samtidigt. Gud måste själv lysa upp denna plats bakom förlåten. Nu blir det heligt värre, eller hur? Ja, för platsen måste ju nämligen betyda i himlen och i din ande samtidigt. Eller? Ja. Vi har alltså en ny plats att tillbe och den heter i Kristus. I Kristus. Och det var det här Gud hade tänkt från början att uppenbara sig i. Han hade tänkt att Jesus Kristus skulle genom tron få bo och uppenbara sig i vårt innersta, det vill säga i vår ande. Kommer ni ihåg vad det står? Att Gud vittnar med och i vår ande att vi är Guds barn. Titta nu vad Paulus säger. Andra Korinthierbrevet 4:6. Till Gud som sade, ljus ska lysa fram ur mörkret. Han har låtit ljus lysa upp i våra hjärtan. Den heliga ande, va? Som uppenbarar Jesus, va? För att kunskapen om Guds härlighet som strålar fram i Jesu Kristi ansikte ska få sprida sitt sken i vårt hjärta och till vår nästa. Tillbedjan i ande, alltså i liv och sanning, är ju något som Gud kräver att vi ska vandra i för att Gud ska frikänna oss. Ni vet att vi var ju från början beredda att döden dö, står det. Så det måste ju komma en dom om vi ska kunna gå och få liv. Ja, och det är denna dom och detta straff som Jesus har tagit på sig. Och Jesus pratar ju mycket om liv. Men då förstår vi att det måste till en död emellan. Och vi ska läsa vad Jesus pratar med den samaritiska kvinnan om i Johannes 4. Då står det så här. Jesus säger till henne, tro på mig, kvinna. På hebreiska står det aman där. Vi kommer till det snart. Den tid kommer då varken är på detta berg eller i Jerusalem ni ska tillbe fadern. Ni tillber vad ni inte känner. Där står det grekiska ordet eido som betyder en klar uppenbarelse, så att man förstår vad man ser. Men vi tillber vad vi känner, eido, eftersom frälsningen, eller Jesus, va, Yeshua, kommer från judarna. Men den tid kommer, ja, den är redan nu här, då sanna tillbedjare ska tillbe fadern i ande och i sanning. Till sådana tillbedjare vill fadern ha, för Gud är ande, och de som tillber honom måste tillbe i ande och sanning. Kvinnan sa, ja, jag vet ju att Messias ska komma, han som kallas Kristus, och när han kommer, då kommer han att förklara allt för oss. Jesus svarade, jag är den som talar med dig. Jaha, han är alltså
samma person som talade till Abraham. Ja, det börjar ju med ordet tro. Hebreiska ordet tro är aman. Och det är exakt samma ord som Gud säger till Abraham när han uppenbarades för honom. Återigen kommer hemligheterna fram i hebreiskan i ordet aman som betyder både tro och sanning. Det är samma ord som Herren talade till Abraham när han räknade honom rättfärdig och frikände honom från domen. Första Mosebok 15:6. Först hade ju Herrens ord kom till honom och han uppenbarade sig för honom. Abraham trodde aman. Herren räknade det honom till rättfärdighet. Och från exakt samma rot kommer ordet sanning ämnet kommer av man. Alltså, tro på mig kvinna, jag är Yeshua. Nu är tiden inne då du kan tillbe mig, Herren, i and och i sanning, i rättfärdighet med andra ord. Han påstår här rakt ut att han är samma person som uppenbarade sig för Abraham. Eller det han säger till kvinnan. Starkt, va? Nu kan vi alltså komma till ett andligt berg. Nu, står det, kan ni komma till ett andligt berg. Och vi kan tillbe honom i ande och i sanning. Och vi kan komma dit nu. Hebreerbrevet 12:8. Det berget kallas för Sion eller Nya Jerusalem. Hebreerbrevet 12:22. Det är alltså Guds rike i våra hjärtan. Där finns en kung och en medlare mellan människor och Gud. Det finns också något mycket, mycket viktigt. Där finns Jesu blod, Hebreerbrevet 12:24. Jesus kallas alltså människosonen för att han ska föra oss till Gud. Han representerar människan inför Gud. Jesus är samtidigt, lyssna nu, det är jätteviktigt att du förstår att han samtidigt är Guds son. För att representera Gud för oss. Detta är i tabernaklet en bild av arken med nådastolen. När nådastolen sätts på arken finner du inget höjdmått mer. Nej, blodet är samtidigt här nere som det är i himlen. Du läste ju själv att blodet finns på berget Sion eller Nya Jerusalem i Hebreerbrevet 12. Och du kommer dit genom tron. Att tillbe Jesus Kristus är alltså en jättestor hemlighet. Det är ett nytt fullkomligt tabernakel där det nya Jerusalem, det är Sion. Och här är en ny skapelse, det är Guds rike. Hebreerbrevet 9:11. Kom ihåg att vem Jesus var när han var både människosonen och han var Guds son. För att förena Gud och människa och bli medlare. Vilken underbar Jesus vi har alltså. Men nu har Kristus kommit som överstepräst för det goda vi äger. Genom det större och fullkomligare tabernakel som inte är gjort med människohänder. Det vill säga det tillhör inte den här skapelsen. Dit in gick han för oss alla in i det allra heligaste. Nu vet vi att det är något mycket större än Sions berg så att säga här. Han gick inte med bockar och kalvars blod utan han gick med sitt eget blod och vann en evig återlösning. Så fort det står evigt i Bibeln har det med ande att göra, med ande och liv. Och så ska vi läsa andra Korinthierbrevet 5:e kapitel. Där står det så här. Nu förstår vi vart vi ska tillbe, vad vi ska tillbe på berget, eller hur? Sion. Och dit kan vi komma nu när vi knäpper våra händer och kommer ihop. Och det är ju i Kristus. I samma bild. Andra Korinthierbrevet 5:17. Alltså, om någon är i Kristus. Är han en ny skapelse? Det gamla är förbi. Se, något nytt har kommit. Och allt detta kommer från Gud. Som har försonat oss. Med sig själv genom Kristus. Kommer du ihåg vem han var? Han var människosonen och Guds son. Och så han gett oss försoningens tjänst. Ja, vad innebär då det?
Jo, det innebär ju att vi ska ju sprida detta vittnesbörd till människor, va? Det är ju det det handlar om. Mm. Ty Gud var i Kristus, människosonen och Guds son. Och han försolade hela världen med sig själv. Han tillräknade inte människor deras överträdelser. Och han har gett oss försoningens ord. Det vill säga evangeliet om Jesus Kristus. Vi är alltså sändebud från Sion. För Kristus. Det är Gud som förmanar genom oss. Men vi ber er och Kristi vägnar. Låt försona er med Gud. Den som inte visste av någon synd, det vill säga människosonerna. Honom har Gud i vårt ställe gjort till synd. För att vi i honom, eller på berget, skulle stå rättfärdiga inför Gud. För du vet, på berget står det ju att alla de rättfärdigas andar är. Eller? Ja, precis. Vi är frikända av Jesus Kristus. Kristus är alltså både människosonen och Guds son på en gång. Han är arken och nådastolen, och han är den plats som Gud för evighet har berett att människan och Gud skulle förenas genom Jesu Kristi blod. Det var på Golgata det skedde. Där hänger Jesus Kristus som både människosonen och Guds son och utgjuter sitt eget blod för oss. Och det är det här nu som Paulus predikar om när han talar om Jesu Kristi kors. Det blir ju mycket levande för oss när vi förstår det här. Medlaren mellan människan och Gud vill alltså bo i ditt och mitt hjärta. Och det är på denna grund som han vill uppenbara sig för dig i molnet ovanför nådastolen. Alltså det vill säga i den heliga ande. Detta är det allra heligaste och ljuset i hjärtat. Paulus ber Gud uppenbara för församlingen i Efesus genom anden. Och vad skulle det annars vara? Det är detta jag nyss har talat om med bildligt talade ord vad det här handlar om. Lyssna nu, för det är det här Paulus ber om att vi ska förstå. Jag ber att vår Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens fader, ska ge er en visdomens och en uppenbarelses ande. Ljus med andra ord, va? Ska gå upp i era hjärtan. Så att ni får en rätt kunskap om honom. Epignosis. Jag ber att era hjärtan ska upplåtas, upplysas. Ljus. Så att ni förstår vilket hopp han har kallat er till och hur rikt på härlighet hans arv är i det heliga. Det står bland här, men det kan lika gärna vara i. Hur oerhört stor hans makt är i oss som tror eller som kommer samman och tillber på det här berget. För det är ju samma sak, va? Ja. Därför att hans väldiga kraft, där står det faktiskt kratos och det betyder dominion, är verksam. Så det händer ju när vi kommer samman, alltså i Jesus, så har ju vi i våra hjärtan en väldig kraft som kan förflytta berg. Men det är inte när vi vill utan det är när han vill som det här kan ske då. Och nu ska jag läsa upp 4 punkter vad jag nyss har gått igenom här. Jag börjar som hebreiska när jag är bakifrån här då. Kratos betyder dominion eller herravälde, och då förstår vi att det handlar om Guds rike, eller hur? Och Guds rike är ju något som vi underordnar oss och går in i. Sen har du dynamis som är ju andens kraft. Och sen har du en oerhört värdefull skatt som bor i oss. Hur oerhört stor hans arv och härlighet i det heliga. Det var ju där Paulus talar om att han har skatten i ett lerkäll, eller hur? Och detta finns alltså i det ljus som anden låter komma in i våra hjärtan. Eller på berget. Ja. Det hela börjar ju med något som de redan har. Ja, de har ju tagit emot Jesus. Så nådastolen och Kristus har de ju redan i sitt hjärta. Men det ska ju bli större, va? Det ska ju bli... Ja.
hjärtat, alltså det allra heligaste, det var ju mörkt om inte Gud uppenbarade sig där. Det fanns inget annat ljus. Mm. Men det fanns ju ett mål ovanför blodet på nådastolen där Herren skulle uppenbara sig. Alltså en bild på andens uppenbarelse i våra hjärtan. Här står nu anden, här står att anden ska ge dem en rätt kunskap. Här står det epignosis. Det innebär samtidigt att vi ska kunna skilja den äkta Jesus ifrån någon kopia. För det har med full urskiljning att göra. Av sammanhanget här förstår du att det är det ljus som du får i hjärtat som ger oss urskiljning. Inget annat. Om inte vi får ljus i våra hjärtan kan vi inte skilja på ljus och mörker. Kratos innebär att vi har kommit till en plats i ljuset där hans dominion, där hans rike är verksamt. Vi vandrar alltså in i tuktan, va? Och sen, så att vi ödmjukar oss och går in i ett kraftfält, Guds rike, himmelriket. Ja. Där vi lyder honom. Det är ju inte så att vi ska ta makt och börja underlägga oss sju berg och sådana här fjant. Nej, vi ska genom korset och tuktan vandra in i Guds rike. Eller hur? Du ser ju det i Matteus 7. Varför ropar ni Herre, Herre till mig? Var och en kommer inte in i himmelriket utan den som gör min himmelske faders vilja. Så du ser då att Guds rike är något som korset måste göra i våra hjärtan då. Alltså, när vi går korsets väg vandrar vi in i löftena. Vi blir de Gud har tänkt att vi ska bli. Och så står de dynamiskt här som är andens kraft. Det innebär inre kapacitet och ges yttre möjligheter. Och det innebär dörrar som Gud öppnar som ingen kan stänga. Det innebär alltså kraft till tjänst. Det innebär nådegåvor bland annat då. Och så innebär det härlighet. Du kan ju fatta att går man in i det här och får se Jesus, då blir ju han mycket, mycket mer värd ju mer ljus du får. Ja, därför blir han ju skatten i lerkärlet då, som Paulus säger då. Ju mer ljus du får, desto mer fattar du ju vem han är. Och allt det här vill anden föra in i våra hjärtan då. Då förstår vi att Abraham är en bild på den troendes vandring tillsammans med Jesus här på den här jorden. Först sluter Jesus Kristus ett förbund med Abraham. Egentligen är det Jesus som träder in och går mellan styckena istället för Abraham. För vi kan aldrig som syndare vandra inför Gud. Så här går alltså Jesus in som människosonen och Guds son i Abrahams ställe. Det här är helt fantastiskt. Det här är helt otroligt. Jesus är det som går in och uppfyller allting vad vi ska göra. Och sen för han in det genom den helige ande i våra hjärtan. Vilken kravlös kristendom det här blir. Men så ser han då en eld eller ett ljus som far fram mellan styckena. Och vi vet av uppenbarelseboken vem det är. Det är Jesus. Eller hur? Jag är ljuset. Det är Jesus. Första Mosebok 15 kan du läsa om det här. Sen ska vi gå några verser, kapitel bakåt, så ska ni få se något häftigt. Det som händer nu i första Mosebok 17 är ju inte att Herren sluter ett annat förbund. Utan nu erbjuds Abraham att gå in i det förbund som redan finns. Ja, ska inte vi följa Jesus? Det är ju underbart, va? Ljuset eller elden ska nu genom tron bo i ditt och mitt hjärta. Det är det som är förbundet, va? Jag ska sluta med det med ett nytt förbund. Ja, han ska bo i våra hjärtan. Han ska uppfylla allt i våra hjärtan. Han ska ge oss kraft att tjäna honom allt det här. Det är ju nu, det jag nu kommer att läsa upp för dig. När Abraham var 99 år, första Mosebok 17:1, då uppenbarade sig Herren för honom och sa, lyssna nu vem det är som talar. Jag är guden allsmäktige. Det är ingen dålig gud då.
Vandra inför mitt ansikte, står det här på hebreiska. Det betyder ju utan täckelse, eller hur? Om du ska vandra inför Guds ansikte, då måste ju vår täckelse försvinna. I andra Korinthierbrevet 3 så står det att Mose har ett täckelse för sitt ansikte, bland annat då. Och var fullkomlig. Ja, men herregud, vi är ju inte fullkomliga. Vem har sagt att du ska vara det då? Det är ju Jesus det handlar om, det har du väl förstått. Visst är det häftigt? Det är ju Jesus det handlar om. Jag ska sluta förbund mellan mig och dig och jag ska föröka det mycket. Det här är så ljuvligt, för ja, det är så ljuvligt så här försvinner alla krav, för det står så här: vandra nu inför mitt ansikte och ta bort ditt täckelse. Var uppfylld och perfekt inför mig. Jag ska skänka, det står Natan, det betyder skänka. Jag ska skänka förbundet mellan mig och dig. Det som han redan har slutit med Gud. Det betyder ju att vi ska följa honom, va? Ja. Jag ska välsigna dig så att du superöverflödar. Amen. Varifrån vill Gud att du och jag ska superöverflöda? Ifrån vårt innersta. Den som tror på mig, ur hans innersta ska komma superöverflöda strömmar av liv. Eller hur? Ja, den superöverflödande nåden talar Paulus om på andra ställen. Nu vet vi vad det är. Det förbund Jesus har slutit med fadern, kommer han att komma in i ditt hjärta och slutföra om vi inte sätter på oss täckelsen. Men vänta nu, vad symboliserar täckelsen? Jo, här efter talar han om omskärelse i det här stycket. Eller hur? Men då säger ju Paulus att vi också kan bli omskurna i våra hjärtan genom den heliga ande. Eller hur? Hur ska vi komma in i Guds vila? Ja, det låter väl som en väldigt skön vila det jag berättat nu. Att få följa Jesus, han som har uppfyllt allt och är allsmäktig. Vi går till Hebreerbrevet 4:9, ska vi se. Alltså finns det en sabbatsvila kvar för Guds folk. Den som har kommit in i hans vila får vila sig från sina gärningar, liksom Gud vilar sig från sina. Låt oss därför ett ivrigt sträva efter att komma in i den vilan. Ja, in i det allra heligaste. Så att ingen kommer på fall som dem och blir ett exempel för olydnad. Ty Guds ord är levande och verksamt. Ja, det är ljus. Eller hur? Det är skarpare än något tvegat svärd och det tränger igenom. Det skiljer ande, själ, ben och märg och är en domare över hjärtats uppsåt och tankar. Vad var det jag sa förut om det här att vandra in i Kratos? Eller hur? Det var ju det att vi kan inte bedöma själva vad som är rätt eller fel. Men när du vandrar in i Guds rike, så att säga, när han får auktoritet och makt över ditt hjärta, vad händer då? Då börjar han säga i ditt hjärta vad som är rätt och vad som är fel. Och det är precis vad omskärelsen i Kristus handlar om. Vi kan inte bedöma vad som är rätt eller fel. Det kan bara han genom en helig ande. Eller hur? Ser du att det här motsvarar exakt den upplysning av hjärtat som Paulus bad i Efesierbrevet 1:17? Vi måste få våra hjärtan upplysta av visdomens och uppenbarelsens ande i Guds ord. För att vi ska få epignosis, så vi kan skilja mellan ljus och mörker. Han säger det med andra ord, men det är exakt samma sak. Och då kan vi komma in i Guds vila, va? När vi vet att det där behöver jag inte göra, va? Men det där är ju bara följa honom hela tiden. Vi måste ju veta vad han är. Då blir det vila. Det är där vi har så väldigt svårt att lägga ner saker. Laodicea då. Nu ska vi bara ta ett exempel här då, hur vi kan se fel. Vi kan tro att det är Gud fast det inte är Gud. Vi tar Laodicea. De trodde ju de var ljuset och var andliga. Men vad säger Herren? Vad säger ljuset, så att säga?
Jesus sa, ni är blinda och nakna. De laglösa i Matteus 7 tyckte de var andliga. Vad säger Jesus? Jag har aldrig känt er. Han har alltså aldrig bott i deras hjärta. De har aldrig fått ljus. De vandrar i mörker fast de är helt hundra på att de har ljus. Ja, men det är ju det som gör djävulen så livsfarlig. Han uppträder ju som en ljusets ängel. Vi kan inte skilja på. Jesus måste göra det. Sardes tyckte de var andliga. Det var en väldig fräs i den här församlingen. De hade ryktet om sig att de levde. Vad sa Jesus? Ni är nära att dö. Philadelphia berömde sig inte om något. Tyckte de själva var kanske värdelösa och små. Ja, det är bra, sa Jesus. Jag ska ta hand om er och så ska jag leda er och öppna dörrar för er rakt igenom eländet som kommer. De berömde sig inte om något. Innan Jesus dör som människosonen eller Guds son så äter han och dricker han med dem. Och så tar han bägaren efter måltiden. Och så säger han saker. Nu har ni ju redan fått till bakgrunden så nu kommer ni att förstå vad han säger. Lukas 22:19. Han tog ett bröd. Det var ju hans kropp. Eller? Och så tackade han Gud och så bröt han det och sa, detta är min kropp som utges för er. Gör detta till minne av mig. På samma sätt tog han bägaren efter måltiden och sa, denna bägare är det nya förbundet, kainos. Kvalitativt nya. Förbundet i mitt blod som utgjuts för er. Ja, nu skulle han ju alltså ta blodet och så skulle han gå in i himlen, va? Eller Sion, eller vad vi ska kalla det för. Ja, då är det så här att äta och dricka i Bibeln är en bild på att inspireras av något. Eller hur? Mm. Genom att ta del av detta gör du dig ett med honom. Du går in i samma förbund som Gud slöt med deras fäder, står det i Apostlagärningarna 3:25-26. Där nämns Abraham. Jaha, så det jag nyss nämnde av Abraham, att han fick se en eld som gick mellan styckena, är det här handlar om? Som förnyade han förbundet och sa att jag ska skänka det här förbundet till er. Så vi behöver ju inte prestera någonting, Jesus har ju redan gjort allt. Han skänker ju detta till oss. Vi gör oss ett med, vi går in i förbundet genom att dricka blodet. Här nämns i Apostlagärningarna 3:25-26. Här nämns att vi kan bli inympade i samma förbund som Abraham slöt med Herren. Första Mosebok 15, Första Mosebok 17. Det är förbund som man skulle skänka. Det innebär ju att om vi följer Herren så kommer varenda sak i våra hjärtan som Gud har lovat att uppfyllas. Och ingen kan stå emot. Nu ska jag läsa ifrån Johannes kapitel 6. Kom ihåg nu om det bröd som kom ner från himlen. Va? Vi har ju Jesus nu talat om vad det är för något. Jag är det bröd som ger liv. Rättfärdighet, va? Maten som kom ner från himlen. När du läser det här så ska du förstå att här säger ju Jesus rakt ut att han är livets träd. Någon annan tolkning kan inte jag se. Den som äter av eller inspirerar oss av den mat som jag ger, han ska leva i evighet. Då måste det ha hänt rättfärdighet, va? För vi skulle ju döden dö. Men här pratar han om liv. Så här ser du rättfärdighet plus ande. Och brödet jag ger är mitt kött. Vilket var samma sak som hans kropp. Och jag ger det för att världen ska leva. Judarna började tvista med varandra och säga, hur kan han ge sitt kött att äta? Jesus svarade, kommer det här ordet igen på hebreiska? Amen. Tro sanning. Amen, amen, säger jag er. Om ni inte äter eller inspireras av människosonens kött. Går vi tillbaka till nattvarden, då kommer ni ihåg vad jag sa. Om ni inte inspirerar, gör er ett med och äter av människosonens kött. Och dricker av och inspirerar er av och gör er ett med hans blod.
Vad var nu människosonen en bild på? Jo, Gud som kommer hit för att representera människan inför Gud, va? Den som inspireras av mitt kött och dricker av mitt blod, han har evigt liv, och jag ska låta honom uppstå på den yttersta dagen. Till mitt kött är verklig mat, sanning står det där. Och mitt blod är sanning. Sanningen. Den som äter och inspirerar av mitt kött och dricker mitt blod förblir i mig. I Kristus, vad var det? Det var på berget. Eller det var i himlen, va? I Kristus är samma sak som Moriaberg, Golgata, i Kristus, name it. Alla människor har en dödsdom uttalad från begynnelsen. Ni ska döden dö, sa Gud två gånger. Här uppenbaras en rättfärdighet från Gud, alltså en frikännande av den första domen då, genom att tro på människosonen. Ordet amen, amen två gånger är samma sak som att skrika i Bibeln. Det innebär alltså att Jesus talar här samma ord som till Abraham. Här kommer det igen, samma grej då. Att här säger alltså Jesus att han är samma person som talade till Abraham. Det är det han säger, och det borde de egentligen ha förstått. Första Mosebok 15:5. Först uppenbarar sig Jesus för Abraham, va? Sen förde han ut honom och sa, se upp mot himlen och räkna stjärnorna, om du kan räkna dem. Och han sa till honom, så skall din säd bli. Och Abraham trodde på Herren. Här står det ordet, amen, amen. Och han räknade det honom till rättfärdighet, alltså frikänd från dom. Sedan sa han till honom, jag är Herren som har fört dig ut från kaldeiska ur för att ge dig detta land till arvedel. Och vi vet i Romarbrevet att det här landet representerar ju hela världen. Du ska alltså ärva hela världen. Exakt samma herre som talade rättfärdigt av tro till Abraham skulle nu bli människa och ta sig an Abrahams säd. Hebreerbrevet 10:5. När Kristus, Herren, träder in i världen säger han, offer och gåvor begär du inte, men en kropp har du berättat mig. Vad var det den här kroppen? Vad var det Herren skulle göra? Han har berättat något för att visa upp för hela världen, va? Har du Sehansberg göra det? Första Petrusbrevet 1:18. Ni vet ju att det inte var med förgängliga ting med silver och guld som ni blir friköpta från det meningslösa liv som ni har ärvt efter era fäder. Utan det var med Kristi dyra blod som av ett lamm utan fel eller lyte. Nu ska ni få se vad det står i gamla testamentet då. Jag brukar inte läsa tredje Mosebok för det är ganska jobbigt. Men det här är häftigt. Tredje Mosebok 17:11. Här står en profetia om en persons liv finns i blodet. Det står så här. Ty kroppens liv är i blodet. Och jag har redan givit er det till altaret. Till att bringa försoning för era själar. Det är blodet som bringar försoning genom själen som är där i. Det här innebär, mina älskade vänner, att du kan växla in din själ mot det Jesus gjorde. Så du blir alltså en ny skapelse. Hans liv räknas som ditt liv. Så när du kommer till Golgata byter du ut ditt liv. Så du blir en ny skapelse, så du slipper hålla på med den där gamla tråkiga Adam där. Ja, så vill jag säga Isaiah 53 också. Det var Herrens vilja att slå honom och låta honom lida. När du gör hans liv eller själ till ett skuldoffer, synd eller skuld står det här då, ska han få se mycket barn, så de växlas in. Och leva länge. Ja, andens liv eller evigt liv. Och Herrens vilja ska genom honom i oss. Eller? Få framgång. Genom den vedermöda hans själ har utstått. Få
får han se och bli tillfreds. Genom min kunskap förklarar min rättfärdiga tjänare Jesus de många som rättfärdiga, det vill säga vi, va? Deras skulder är det han som bär på korset. Därför ska jag ge honom de många som hans del, och med den starke djävulen ska han dela upp bytet, det vill säga det kommer att bli två sorters människor då, de som tillhör Herren och de som inte tillhör Herren. Det kommer inte vara någon gräns emellan innan han kommer tillbaks. Eftersom han utgav sin själ i döden. Ser du att det växlas in något här? Jesus utger sin själ i döden. Och vi som tror och tar emot det här får alltså växla in vår själ mot hans liv. Det är ju helt fantastiskt. Kolosserbrevet 2:13 då. Det står det så här att. Ska vi se. Jag tror det är slut sen. Ni var döda på grund av era överträdelser och er oomskurna natur. Också er har han gjort levande med Kristus. Han har förlåtit oss alla överträdelser och strykit ut det skuldbrev som med sina krav vittnade mot oss. Han har tagit bort det genom att spika fast det på korset. Han har klätt av välden och makterna och förvisat dem offentligt när han på korset triumferade över dem. Här står förlåtit oss, charizomai, ett utflöde av nåd från Gud som är allas domare. Våra själar var alltså i dödens grepp och i mörkrets makt. Här har det genom Jesus gick in i vårt ställe och drabbas av den dom som vi rättmätigt egentligen skulle ha. Men samtidigt så har han köpt tillbaka oss, står det här. Så att vi får evigt liv på Golgata. Men vi kan inte leva som vi vill. För vi tillhör inte oss själva då. Vi är köpta av honom för att vara hans tjänare. Och jag vill gärna vara hans tjänare efter det här bibelstudiet. Halleluja. Vad härligt. Gud välsignar alla. I Jesu namn. Amen. Så.